Vi har båda en säljbakgrund, så vi båda vet hur viktiga säljet är. Men vi har ganska olika personligheter annars. Och det gör att vi kompletterar varandra väldigt bra. Så man ska hitta en partner som kompletterar ens svagheter och styrkor på ett bra sätt. Mm. För två Peter Blahas kan bli... Ja, men det blir bråk liksom. Ja. De står slåss i ett hörn tills en vinner och sen så är det en som kör. Ja. Vilken vinner då? Vilken Peter Blaha. Ja. Ja, hej alla lyssnare. Hoppas ni är redo. För jag är här med Timas på Loungepodden. Och nu ska vi spela in det bästa avsnittet hittills i den här podden. Och förmodligen i historien framåt också. Så ja, häng på. Nu kör vi. Mm. Vem är du? Ja, exakt. Vem är jag? Men jag heter Peter Blaha. En glad kille som är uppväxt i Hässelby från början. Mest känd för att spela pansar i tv. Han är galningen. Och... ja, det är jag helt enkelt. Peter Blaha, eller Blaha ibland. Nej, Blaha ska det vara. Men det blir ju Blaha i Sverige för att de tappar bort den här accenten som ska finnas med. Brukar du orka liksom, trycka dit den? Ja, men jag försöker göra det. Den är med i min signatur och när jag skriver min namnteckning så är den med och sådär. Men den är ju inte med på passet tyvärr, utan den försvann någonstans på... I Prag. Ja, precis. Den försvann 69 hos myndigheten. De hade väl inga accenter då på skrivmaskinerna helt enkelt. Så att det blev ett vanligt av. Diskriminering i skrivmaskinsvärlden? Ja, det måste ju varit så. Alltså, jag har ingen annan förklaring. Men, den är gjord för renrasiga svenskar. Det heter ju Blaha och sen så... när de gjorde passen så försvann den. Liksom. Ja. Så att, du är från Tjeckien, det är det vi försöker säga. Exakt. Jag är uppväxt i Sverige. Mina föräldrar är från Tjeckien. Men jag är född här. De flydde hit 69 då, efter ryssarna invaderade 68. Och ja, sen har de bott här hela livet. Jag är uppväxt här i Hässelby. Mm. Och pansar, det är ju gladiatorerna för de som inte följer det. Exakt. Jag ska göra en riktig presentation av dig. Jag var lite taskig, för jag ännu en gång tycker mina inledningar börjar bli så tradiga. Så det är skönt att ha så någon som gör det. Så mig göra det. Yes. Det var en kille till som gjorde det. Och de blir ofta mycket bättre. Mm. Så jag ska försöka få alla gästerna att köra inledningen. Få lite pengar under bordet också. Ja, exakt. Och du är influencer, så du tar ju betalt för sånt. Ja. Du sitter där med en kamera. Den där var ju svindyr, den här inledningen. Ja, men precis, jag har en kamera. Det är alltid kul när man gör såna här grejer och får lite bättre bilder så att det ser lite roligare ut när man tittar i flödet. Vad rekommenderar du för kameror att ta med till de som vill bli influencer som du är? Alltså, jag tycker inte jag är en influencer. Jag visste att alltså, du är ju det, per definition. Okej, okay, jag kanske... Gör du inga samarbeten? Jo, det på dina sociala medier. Men jag är ingen influencer i den bemärkelsen. Jag tycker det har blivit så här, jag vet inte. Åh, jag ska bli en influencer. Det känns som att något man kan bli. Jag är en offentlig person för att jag har varit med i tv. Mm. Och i och med att jag är offentlig så har jag inspirerat folk med min karaktär. Så att de följer mig för att de tycker att fan, han spelar honom bra. Vem är det? Jag kollar in vem det är. Och då har jag en öppen profil, så jag är offentlig. Och... så börjar de följa mig och sen så tycker de att mitt privatliv också inspirerar dem. Och därför har jag följare. Så, så, men då, det är ju inte att vara en influencer. Så du är en influencer? Nej, det är varför men kameran du använder så kanske som influencer? Influerar jag folk till att träna bättre och bli inspirerade och motiverade i livet. Ja. Men en influencer, det är ju någon som typ från ingenting skapar... en kanal för att influera andra. Men de är inget. De hittar på något att vara influencer i. Då hänger jag med. Hur Så jag tycker det är en ganska stor skillnad. Så här, jag ska bli influencer inom väskor. Typ så här. Så bara, för att de gillar väskor. Men de är ingen. Men de kan ändå bygga upp ett bra content för att de har ett intresse och gör det snyggt med bilder och så. Mm. Och då är man en influencer. Man får andra att kanske eller gilla mat eller gilla vad det nu, reser. Eller hur? Många som reser och gör schyssta liksom influerar inom resor. Ja. Ja. Men jag, så det är inget schysst att kalla mig för influencer. Alltså. Jag visste inte om att det var diskriminering. Nej, jag skojar. Men kameran då? Men kameran, det är en det är en Olympus OMD. Den är sjukt bra alltså. Ja. Den är lätt OMD att ta med sig. Ja, men den är ganska kompakt. M10. Jag fick den av min vän Hugo Rosas på Gladiatorerna-inspelningen. Okay. För typ
sex år sedan. Så den har varit med 5-6 år sedan. Den har gjort sitt. Ja. Men den är grym. Den tar bra bilder och den har wifi som man kan föra över till telefonen. Du, välkommen ännu en gång. Jag ska rama in dig lite grann för de som inte har koll på vad fan vi har pratat om hittills. Ja, exakt. vi kan konstatera att du är energisk. Du är en influencer. Energisk influencer. Och du är väl en träningsprofil i många ögon. Mm, du är gladiator i många andra ögon. Mm. Och du är entreprenör. Ja. Och du är föreläsare i många ögon också. Ja. Och sen har jag missat något. Ja, jag är pappa också. Pappa, familjeman. Ja. Och du är gammal rugby-landslagsman. Ja, exakt. Jag spelar rugby. Mm. Det är coolt. Ja. Och sen ska vi prata lite träning och sådär. Och vi ska prata entreprenörskap. Och du är säljare också. Ja, i grunden är jag säljare. Eller jag har jobbat som säljare en ganska stor del av min karriär. Och du säljer ju en hel del grejer nu också. Absolut. Man slutar aldrig sälja. Nej, men jag skulle säga att jag är fortfarande säljare. Som, det är liksom, när du slutar bli säljare, då slutar du tjäna pengar. Skulle jag säga. Jag tror vi hittade intro till det här programmet. Ja, men lite så. Jag menar, vilket företag som helst som inte fokuserar på sin försäljning kommer ju liksom inte lyckas. Eller ja, lyckas sämre. Det är klart, försäljningen, och vad det än är, säljer man tjänster eller säljer man produkter eller vad det nu är, det är ju alltid försäljningen som inbringar pengarna så att man kan göra nya produkter eller ja, vad det nu man ska göra. Jag håller med. Så att försäljningen är ju viktigast och den det är ju många glömmer bort den lite grann. Vissa företag tänker inte på den lika mycket som de borde och då hade de... Nej. Och det är det som är fördelen med sådana som varit säljare i grunden som blir entreprenörer sen. För de vet hur pengarna ska få komma in. Och det är ett stort problem för många entreprenörer annars. Exakt. Men jag vill veta jättemycket om dig här nu. Och då så var du på väg upp till, du bor i Linköping. Har en business där och en familj och allting. Och sen så var du på väg upp till Uppsala och passade bra och podda idag. Nu sitter vi i Stockholm på Söder i Stayarounds snygga lokaler här. Så tack för det. Och då sa du att du eventuellt skulle flytta hit. Ja, vi har köpt en tomt i Sigtuna. Steninge Slottsby, ett nytt område som man bygger där vid Mälaren. Som bara av en slump hittade. Och i och med att både jag och min fru är från Stockholm, eller hon är från Uppsala från början, och jag från Stockholm, och hon och sin mamma i Uppsala, och jag har min släkt, min mamma och bror i Solna, så passar det väldigt bra. Och vi kände oss klara med Linköping och ja, så vi köpte den. Så jag var i Uppsala idag och fick tillträde till tomten. Signa på precis. Ja, det innebär att man slutbetalar hela köpet och därmed äger man rätten att bebygga eller göra vad man vill med tomten. Så det skedde idag. Så idag är det en vår. Grattis. Tack. Ja. Och det, då sa jag det i telefon när vi snackade om vart vi skulle träffas och sådär. Och så har inte du ett gym i Linköping? Då sa du, jo. Men då fixar jag ett gym i Stockholm också, så här två. det är en entreprenör. Ja, exakt. Ja, men så är det. Inga problem alls. Liksom. Nej, utan jag ser bara möjligheter. Nu flyttar jag hit. Det betyder att jag kan öppna något här och gör lika bra som där. Och då har jag två bra. Och sen så har jag gjort två, så kan jag göra tre. Så det är så jag tänker. Liksom, att hela tiden se nya möjligheter i allt jag gör. Flytta, då finns det ju nya möjligheter med det. Liksom. Mm. Och det betyder inte att jag inte kan ha kvar där och åka ner och se över det då och då. Jag har ju min kompanjon Andreas som driver på plats. Och, ja, men vi funkar bra ihop och vi har en bra plan liksom, för hur vi ska expandera. Mm. Kul. Det är ett bra tillfälle. Vill du berätta om den planen när vi ändå är inne på det? Expansionsplanen? Ja, nej, men framförallt så hittar du ju konceptet som vi har där nere funkar väldigt bra. Vi har en bra affärsmodell. Vi har ett bra system för att driva in medlemmar och vi har ett jättebra träningskoncept som alla liksom gillar som tränar där, som vi har byggt upp. Så det är ju bara copy-pasta, utan det som behövs är ju en lokal som matchar det behovet vi har då. Och där vill vi ha någonstans mellan 500 000 kvadratmeter och gärna norrort, finns inte så mycket crossfit norr om Sollentuna. Så att det är där vi tittar, det området. Och så när vi hittar en lokal så gäller det att komma överens med den som äger så man får en bra hyra så man klarar affärerna liksom. Så kalkylen går ihop. Snyggt. Sen är bara kör. Men du som sagt från Hässelby från början. Mm. Du är väldigt mycket större än vad jag är. I alla fall på bredden. Ja. Hur började du liksom den karriären?
Du måste ha fått den frågan 1000 gånger, men ja, vi kör. Ja, det har jag. Det är det jag föreläser om också, att jag föreläser lite om hur, varför jag börjar träna och sådär. Men vi pratade lite om det. Mitt efternamn där, Blaha, blir det ju i Sverige. Och jag var ganska mobbad för det när jag var liten, så många retade mig för Blaha, Blaha. Och, ja, jag var inte så vältränad då, utan jag var lite rund och jag blev liksom retad för att jag var lite tjock och för mitt efternamn. Så jag hade inte så mycket vänner där ett tag, och då kände jag att ja, jag visste inte vad jag skulle göra riktigt, så jag vände mig till idrotten och började träna massa olika idrotter för att försöka hitta kompisar och få respekt, och började styrketräna också då för att få lite storlek, och sen så testade jag rugby, och där träffade jag mina första vänner egentligen. Så min äldsta vän är ju från rugbyn där jag träffade honom då. Och, hade inga polare i skolan? Nej, inga som jag har kvar liksom idag, kan man säga. Den det. Men vad var det, alltså var det bara namn eller bara det var namnet mest var liksom, och sen så ja, att jag det, alla hette Andersson och Svensson på den tiden, och sen så fanns det Blaha liksom. Och alla, ja, var ju en av få utlänningar då liksom. Nu är det ju mycket mer integrerat, men på den tiden var det ju så liksom. Så att, men jag var... Förutom träningen, har det format dig någonting? Har det varit någon av drivkrafterna? Ja, alltså man har ju alltid velat visa att man kan och vill prestera liksom, och ha ja, det drivet. Jag vet inte om det har fötts lite av det liksom, men absolut, det kan du ju kanske ha gjort. Du är extremt att det finns... tävlingsinriktad liksom. Ja, exakt. Det har ju varit och är. Jag vill ju alltid göra mitt bästa och även bättre än andra om jag tävlar liksom, och vinna. Och jag har varit en dålig förlorare en stor del av mitt liv, men nu är jag en bra förlorare, så det är också något man kan utveckla liksom. Men tävlingsinstinkten och viljan att vinna finns ju kvar, och den har ju nytta av bara genom att öppna någon business, så måste du ha den tävlingsinstinkten och vilja vinna. Det är ju samma som att vilja klara det liksom. Har du inte det drivet och tänker du inte ge 110%, då kommer du inte lyckas liksom. Så att nej, men så det var. Ja, jag kände att jag kollade mycket på Arnold-filmer och Van Damme och Dolph Lundgren och Schwarzenegger, och såg upp till dem. Och jag ville ett tag i min karriär åka till Hollywood och bli actionskådespelare. Det var min dröm. Sen så vågade jag aldrig skådespela, och jag gick aldrig teater och så här, för jag tyckte att det var... jag klarar inte av att spela inför folk. Inte då. Nu har jag gjort det på tv. Då. Men då vågade jag inte det, utan jag var rädd då, för att jag var så... retad och liksom nedtryckt och ledsen, så att jag vågade aldrig göra det. Men jag drömde ju om det, så med dem som förebilder så började jag styrketräna när jag var 16, och ju större jag blev desto mer respekt fick jag liksom. Mindre, man retar ju mindre någon som ser ut att kunna försvara sig. Mm. Även om jag inte kanske kunde det, så ger ju muskler lite respekt, så är det. Och muskler kunde jag använda i rugby när jag började med den, när jag började på gymnasiet där. Vad är man, 16-17 när man börjar på gymnasiet, 16. Så jag började styrketräna där innan, 15-16 där började jag styrketräna, och sen så på gymnasiet så började jag på den här Red Saints rugbyklubb då, heter den. Och sen efter ett år kom jag med i juniorlandslaget. Så i rugbyn så var jag ganska bra, och det fick jag mycket beröm för. Och ju mer jag styrketränade, desto starkare blev jag och desto bättre rugbyspelare blev jag. Så det är liksom... De födde ju varandra, de två. Men alltså nu när man tittar på det, du är ju sjukt socialt, alltså duktig och självförtroende och allting verkar sitta där, och liksom muskler och allt vad det är. Men var du annorlunda när du var yngre? För alltså att... Nej, jag hade ingen självförtroende. Det var väl det som var den största skillnaden, skulle jag säga. Att jag hade ingen självförtroende, jag hade jättesvårt att stå och prata inför klassen och hålla föredrag och så här. Det är något som jag har tränat upp och liksom blivit bra på, att våga hålla en föreläsning för 400 pers. Det hade jag aldrig gjort för 15-20 år sedan. Det finns ju inte på kartan liksom. Jag hade ju vägrat. Har du syskon? Ja, jag har en brorsa. Var han mer socialt duktig? Nej, han var väl också... Jag skulle säga att nu han är ju blygare än vad jag är. Jag tror han skulle säga att han var lite blygare än mig. Men vad var det som gjorde att ditt självförtroende... Har du reflekterat kring det här någon gång? Nej, jag tror att hur jag byggde upp självförtroendet var ju att jag till slut lyckades med någonting. Alltså att jag blev bra i rugbyn och vågade ta för mig liksom, och fick beröm och kände att även när jag tränade och blev större så kom folk och tyckte ah, fan coolt, stor och blivit så här. Mm. Eller tyckte det var snyggt och så här. Och det, på så sätt så byggde jag upp mitt självförtroende genom att till slut prestera liksom. Både i fysiskt och
och i då, den idrotten som jag hittade då till slut. Rugbyn då. Så att du blev liksom bäst på någonting. Ja, precis, eller bättre eller ja, bra bättre, på ja. Något. Jag blev bra på något som gjorde att jag fick positiv feedback. Så jag gav inte upp, utan jag kämpade tills jag lyckades bli bra på något och bygga upp mitt självförtroende. Men jag hade ju inget från början, i och med att jag hade inga vänner och ingen ville vara med mig. Då har man inget självförtroende. Om man är mobbad och åker hem själv och alla, det är klart att vissa lekte med mig, och sen så märkte de att jag var mobbad i skolan, och då ville de inte leka med mig. Så var det liksom i mellan- och lågstadiet. För så, barn är ju så, de vill ju inte leka med den som är mobbad liksom, eller retad. Så att det var svårt att ha någon längre, och då tappar man självförtroendet sakta liksom. Det betyder ju inte att jag inte i grunden hade någon, det fanns ju kanske någon styrka där som gjorde att jag kom tillbaka. Men är det något som du känner fortfarande påverkat dig liksom, förutom att din vinnarinstinkt liksom? Blev det för djupt där? Nej, men jag föreläser ju om mobbing för barn och skolor, på skolor, och pratar mycket om det och hur viktigt det är att respektera andra och tänka på vad man säger, för att det är så lätt att såra någon. Och ja, det med, kom jag med en ny jacka till skolan och de tyckte den var skitful och retade mig för den. Jag tyckte den var skitsnygg. Jag tog aldrig med på mig den liksom. Och det är så lätt att förstöra för någon genom att säga någonting, och alla andra är där och det blir ett grupptryck och alla skrattar, och sen så tror man att det där var ingen big grej liksom. Men den personen som blev utsatt går ju hem och tänker på det här. Kanske tänker på det här på bussen hem, vägen hem, när de går och lägger sig, och känner sig ledsna liksom, och mobbade. Och det är, nej, men det är viktigt att man respekterar andra. Ja, det är sjukt jobbigt alltså. Men förlåt att jag stannar på det här nu, men jag visste inte om att du föreläste. För nu i vår ålder, visserligen har jag sett vuxenmobbing på arbetsplatser också, vilket är sjukt obehagligt. Men nu tror jag att man oroar sig kanske mer för våra barn liksom. Och då känner man sig så jävla maktlös. För när man själv kanske är det, då finns det i alla fall någonting man kan göra. Man mår dåligt själv, men att ha barn som eventuellt blir det. Och som förälder, man har liksom hela, man har allting, man måste till jobbet, det är så mycket press annars och så. Har du något råd till folk som har barn som liksom råkar illa ut och så? Hur fan som man ska tänka? Ja, alltså det svåraste om man, att barnen kanske inte väljer att prata med föräldern eller inte känner det förtroendet. Så det är ju viktigt att försöka skapa en bra kontakt med barnen och prata med dem. Men kanske prata med barnens kompisar och liksom känna av, alltså för att märka det. Sen så hur man löser det beror lite på problemet liksom. Men det är viktigt att prata med barnen om att, och att de ska vara snälla, och att man, ja, men alla de här vanliga värdegrunderna som man behöver liksom, vara snäll mot andra, respektera andra och säga tack när man får något och be om lov innan man gör saker och så här. Så men det är hur man upptäcker, och det är mycket skolan ska försöka se mycket av det där, och man måste ha en kommunikation med läraren. Man kan kolla, man får ju ha liksom, man får ju träffa läraren, och man går ju på kvartssamtal och sådär, eller vad heter det, avstämningssamtal med läraren och barnet, och där kan man ju snappa upp mycket liksom, försöka vara lyhörd på de mötena och känna efter ifall det är bra, hur leker de med kompisar, är det något bråk mellan grupperna, eller är det samma som leker, eller har det, sånt där kan ju lärarna se på rasterna, och det kan ju ge jättemycket feedback till föräldrarna om det är någonting på gång liksom. Att men hon lekte med de fyra först, men nu gör hon inte det, nu leker hon bara med den personen, vad har hänt där och i den konstellationen liksom. Och på så sätt kan man ju kanske snappa upp att okej, hon blir mobbad eller uttryckt eller utfryst från den gruppen, och då får man ta tag i det liksom. Ibland glöms det bort i många liksom problem som finns i livet, så glöms liksom vissa delar bort, och det här tror jag kan vara en sån som det är svårt för föräldrarna att se, för föräldrarna ser barnen mindre än vad skolan gör ofta. Och man har så mycket att göra redan. Ja, det är också. Det är svårt. Så det gäller att försöka hitta tid tillsammans. Ja, men nu fastnade jag här en stund. Men du började träningen på det sättet då. Och började på rugbyn. Landslagsman där. Ja. Och sen så började du med 17 landskamper för Sverige. Det är 17. Snyggt. Så det är kul. Det är jag stolt över, att få representera Sverige efter att ha varit uppväxt här. Så det var riktigt kul. Jag har faktiskt varit nere i Tjeckien och spelat mot Tjeckien också. Ja, och vi vann, så det var jäkligt kul. Det var extra roligt. Och sen, när fick du frågan om, eller hur går det till att komma med i Gladiatorerna? Jag sökte som utmanare faktiskt 2001. Och det var inför andra säsongen tror jag, utav programmet. Någonsin.
Eller andra eller tredje kanske. Men jag sökte i alla fall. Gjorde testerna, fick göra testerna. Gjorde dem jäkligt bra. Men sen så när jag skulle välja, jag kom bland de toppresultaten de väljer mellan. Men de valde inte mig för att de tyckte jag var för stor. Alltså muskelmässigt? Ja, för stor. Mm. Jag vägde 105 kilo liksom och spelade rugby på elitnivå. Så de tyckte att ja, men det där kommer ju bli... Det ska vara lite David mot Goliat. Vi ska vara fysiskt större och starkare och utmanarna ska liksom vara lite mindre och det ska, och lyckas de vinna ändå så är det ju en större bedrift då, eftersom det är ju oftast styrkeprov. Mm. Det är det som är lite roligare. Det är inget svårt att hitta fem stycken 120 kilos killar som spelar skiten oss. Nej. I Sverige. Alltså det går ju att lösa liksom. Ja. Jag väger ju 100-203 så jag har ingen chans mot någon som väger 120-130 liksom. Så det är inte det som är meningen med programmet, utan utmanarna ska få en fysisk utmaning och klara om det så ska publiken bli imponerade. Så ska det vara. Och så då tackade de ju nej och då gick det ett år, jag var skadad året efter och sen så sökte jag igen inför säsong 5 och då på den tiden så skickade man in ansökan via brev. För det fanns ju inte. Mail var ju jäkligt nytt. Men, och då ringde jag TV4 och så sa de, eller produktionsbolag, och så sa de att vi kommer ihåg dig. Blaha. Det var den där stora killen. Så det är namnet som alla retar mig för. Det var ju det. Det finns ju bara en som heter Peter Blaha i Sverige. Så det som alla retar mig för var det som de kom ihåg. Och så ringde de och sa, vi kommer ihåg dig, du var den där stora killen för 2 år sedan. Vi vill att du kommer att testa som gladiator. Tänker du så ofta att allt det som kan uppfattas som negativt också kan vara positivt? Ja, exakt så är det. Och det brukar ju, när jag föreläser för barnen så brukar jag berätta just den här storyn och eller i alla mina föreläsningar. Och säger just det, att bara för att ja, jag önskar att inte jag hette så väldigt länge och ville byta namn. Men det var namnet som gav mig rollen i gladiatorerna. Så det är lite kul. Sjukt kul. Och lite som när jag säger så här, du har ju ett gym i Linköping. Du bara, men då kan jag ha 2 i Stockholm. Ja. Istället för att tänka, fan jag behöver sälja den och flytta och liksom stöka. Och nu ska du bygga ett hus och jag tänker, hur fan orkar du med det när du har allting? Hur får du ihop livet? Du har ju liksom gladiatorerna, hur många businessar har du? Vad har du för företag? Så jag har dels har jag CrossFit Highway i Linköping och sen så har jag mitt eventbolag Biceps Event som producerar barnens hinderbana, den hinderbanan, och även Pro Fitness Camp som är träningsresor till Marbella. Så det är väl de stora benen liksom. Och sen så gör jag ju events och föreläsningar på den tid jag har över liksom. Och sen gör du samarbeten på Instagram och lite sådär. Ja, men det är också sånt som jag hinner liksom. Med liksom. Ja, absolut, tackar jag. Och du har familj? Och hur gamla är de, kidsen? De är 8 och 10 nu. Hur ser liksom en vecka ut för dig? Nu var du uppe i Uppsala. Jag såg förra veckan på din Instagram. Du var på väg upp till Norrland eller något sånt. Ja, exakt. Vi körde en hinderbana där uppe. Så att, nej men... Hur ser en vecka ut? Nej, men jag jobbar ju extremt hårt och, för att planera allting hela veckan och hinna med allting och hinna med min träning som jag försöker bryta upp dagen med. Så jag jobbar ganska hårt på förmiddagen och sen brukar jag träna vid 1-2 ungefär. Ett pass om dagen minst? Ja, ett pass. Jag kör bara ett pass om dagen. Jag hinner inte mer och jag orkar inte mer. Jag är för gammal för att träna mer pass. Man klarar inte det när man är över 40. Mm. Och sen så på eftermiddagen så sätter jag mig och jobbar igen och så försöker jag hinna med och träffa min familj lite på kvällen och sen så jobbar jag igen när de har gått lagt sig liksom. Så det är så det ser ut när det, varit, när det är som mest. Och att det funkar, det beror på att jag har världens bästa fru som tar hand om huset och familjen när jag fokuserar på jobbet liksom. Så att annars hade det inte funkat, utan jag har ju 24 timmar precis som alla andra. Man prioriterar helt enkelt vad vill man lägga tiden på. Jag kollar ju aldrig på TV till exempel, så när folk sitter hemma på eftermiddag och kollar på TV, då jobbar jag kanske eller tränar eller vad man nu gör. Så att man väljer ju vad man gör med sin tid liksom. Den tiden jag har över till mina barn, då försöker jag hitta på något istället för att de sitter i soffan och kollar på iPad och jag sitter bredvid och kollar på TV. Och man tror att man är med sina barn, så kanske jag, men ska vi inte gå och bada eller ska vi inte dra till det här leklandet eller försöker göra någonting. Igår var jag på Gustavsvik med dem och badade liksom i 3 timmar och då försöker jag göra någonting aktivt med dem när jag har tid med dem. Var närvarande liksom. Ja, exakt. Men folk är väldigt nyfikna på dagsrutiner har jag märkt. Och har du något sånt, eftersom att du tänker att du prioriterar din tid, hur gör du från morgon till kväll? Men så morgondagen börjar ju innan jag går och lägger mig. Så redan då så har jag en agenda för vad jag vill få gjort imorgon som jag skriver upp. Så jag gör det i min telefon, i min kalender så skriver jag upp, okej, det här ska jag göra imorgon. Det kan vara saker jag ska göra, folk jag ska ringa eller saker jag måste få gjort, liksom mail, avtal, det kan vara vad som helst, planer. Så skriver jag upp dem
Och då när jag har fått ner dem struktur, då kan jag slappna av och sova. Och sen så sover jag ordentligt. Sen när jag vaknar på morgonen så jag käkar ingen frukost, utan jag tycker att har jag ätit bra på kvällen innan. Det där är intressant, kan du förklara varför? För att om du äter bra mat under dagen och framförallt på kvällen innan du går och lägger dig, och du har fyllt på med kolhydrater och protein och har ätit bra, då kommer det tas upp under hela natten och återbygga om du har tränat det som behövs. Och när du vaknar på morgonen, det är som att tanka en full bil. Alla depåer är fulla. Musklerna är glykogenet i musklerna är fullt. Det finns maximal explosivitet. Hjärnan ska vara utvilad och påfylld. Så att stoppa i sig frukost, det är bara som att hälla bensin i en full tank. Det kommer fyllas, rinna över. Och då måste det lagras som fett. Och jag vill inte ha fett. Utan jag måste ha en bra kropp för det jobb jag gör. Jag jobbar ju typ 90% i bara överkropp. Men det blir så. Han sitter i bara överkropp här också. Nej, ja, det gör jag faktiskt inte. Men, han kom in i studion och tog av sig alla kläder. Ska man vara en träningsprofil som ja, så måste man ju se ut som det också. Influencer. Jag kommer influencer. Säga det tills du smäller till mig. Ja, exakt. Ja, nej, men det är lugnt. När ni hör det här så kommer det vara pip varje gång. Det skulle varit influencer. Så att det är så de fattar sig. Vi tar vårt sig efter. Nej, men så att så jag äter inte frukost, utan jag antingen så drar jag direkt och jobbar och sätter mig och jobbar, och så jobbar jag ett par timmar och då är jag produktiv. Dels så sparar jag tid, och eller så har jag tid och kanske hjälper mina barn och skjutsar dem till skolan. Nu gör min fru det mestadels, och då drar jag jobbar och så jobbar jag, och sen så kanske jag äter något, eller så tränar jag och sen äter jag efter jag tränat, för det är då jag behöver energin, och sen kan jag sätta mig och jobba igen då. Så min dag ser ut, att jag vaknar, jobbar, tränar, äter och sen jobbar igen. Och jag lägger alltid träningen mitt på dagen eller eftermiddag för att jag ska hinna jobba innan och sen kunna ta ett break och då ladda om mentalt när jag tränar. Och jag tummar inte på träning även fast jag har så mycket, så att jag tror att jag inte hinner träna, eller jag vet att jag skulle behöva mer tid, så tränar jag ändå, för att du tappar effektivitet om du sitter för länge. Därför man ska ha pauser. Det är en klassiker. Alltså. Klassiker. Ja, och tränar du, då kopplar du av mentalt maximalt och du får utsöndra en massa endorfiner av träningen. Du får en kick, du blir gladare, du får mer energi så att du kan fokusera bättre efteråt. Och då får du mer gjort. Så jag rekommenderar ju alla att träna även när de känner sig stressade. Då är det ännu viktigare, skulle jag säga. Mm. Men är just lunchträning ett extra stort plus, eller går det lika bra att köra på morgon eller kväll? Beroende på hur man mår. Ja, det där måste ju passa ens schema och vad man kan. Kan man köra på lunchen så är det jättebra. Fördelen med att kunna köra på lunchen, det är att dels så blir ett avbrott mitt på dagen. Du laddar om då. Dels så har du gjort när du kommer hem. Annars jobba och så ska du träna på kvällen, och då kan det bli så här att du jobbar över en kvart, 20 minuter, och så klockan säger 5:20, och så känner du så fan, jag skulle verkligen vilja träna, och ska åka till gymmet, och då är det 5:30, och sen träna så är det 6:30, och så kommer jag inte hem för 7:30, 8:00, vad sent jag kommer till min familj, så skiter man i träningen och så åker man hem. Mm. Och sen så är man sur hemma hos sin familj, och då blev det dåligt ändå, eller hur? Hade du då gjort träningen på lunchen, då hade ju det varit avklarat, så då hade du liksom kunnat jobba över till 5:30 och sen dra hem. Så att det är lite så här skjuta på ett problem. Jag införde ju träning när jag jobbade på Twingly, att de skulle träna, att de fick träna 4,5 timmar på arbetstid, och då började de leverera bättre kod. Ett bättre resultat helt enkelt. Det var ju programmerare. Så de jobbade mindre tid, men de presterade bättre för att de löste problem och algoritmer när de var träna. Så istället för att sitta framför datorn och tvingas försöka prestera, så går det att göra något annat, och då kommer du på lösningen, så kommer du tillbaka så är du mer produktiv. Det där tror jag skitmånga känner igen sig i, att man får de bästa idéerna typ på gymmet eller när man är ute och springer eller något liksom. Så jag tränar på lunch, runt lunchtid, jobbar igen. Sen åker jag hem vid middagstid, försöker käka med min familj. Så jag träffar dem, hjälper barnen med läxorna. Det kan ju vara träning som de har också. Min fru vill oftast träna på kvällen, då är hon kanske pluggat på dagen. Och sen när de går och lägger sig så fortsätter jag jobba om det är något viktigt projekt på gång som måste bli klart. Liksom, där jag kan inte slösa tid liksom till något annat, utan det här måste lyckas. Då lägger jag tid, då jobbar jag ända fram tills 11-12 och så går jag och lägger mig. Hur många timmar sömn får du varje dag? Jag försöker få 8 timmar. Ibland blir det bara
6-7. Ibland kan det bli mindre också. Men, hur mycket påverkan har det på träning? Det har ganska mycket påverkan. Alltså, när jag sover 8 timmar, då funkar träningen bra och jobbet funkar bra. Jag kan gå ner på 6-7 ett tag, men max i några dagar. Sen så påverkar det. Och det gör det för alla människor. Man kan sova 6 timmar kanske en vecka, sen börjar påverka negativt på humör, fysisk prestation, koncentrationsförmåga, allt sånt där. Det finns det studier som visar att 6 timmar är för lite. Liksom. Sen är det ju lite individuellt. Men så 7-8, helst 8, försöka hålla, jag kan gå ner om jag måste och sen så försöka ta igen det sen efter. Säg att jag måste leverera ett event till en helg och då behöver jag kanske gå ner i sömn för att hinna och sen så sover jag kapp måndag till onsdag. Liksom. Det är intressant. Jag tror det är intressant att höra dig för du måste reflektera kring sånt här för det är ditt jobb. Men många som går till kontoret och sådär och blir stressade eller blir sura, de reflekterar kanske inte just att det kan vara sömnen eller det kan vara brist på träning. Sömn och kost kan det vara. Liksom. Sömn, kost och fysisk aktivitet. Det är oftast de tre, någon av dem som brister eller är felaktig som gör att man blir stressad eller irriterad eller att man saknar något. Man kanske äter dåligt, då är det lätt att bli irriterad, man sover dåligt eller man får inte ut för den fysiska aktivitet som man är van vid och då blir man också irriterad. Så det är ganska vanligt att det är någon av de tre. Mm. Hur mycket träning räcker för en person, en vanlig person, liksom, kontorsperson i veckan? Nej, men det räcker väl med 3-4 tillfällen i veckan, tycker jag. En timme per gång, så någonstans där, 4 timmar i veckan. Då får man i alla fall in en sån pass mängd att man kan förändra kroppen, hur den mår, förbättra den, göra den starkare, rörligare, explosivare om man tränar 3-4 pass i veckan som man kör på liksom. Och regelbundet vecka ut och vecka in. Det är ju viktigt att det inte är under en kort period, 3-4 veckor och sen så gör man inget på 2 veckor och sen kör man igen. Utan det är regelbundenhet 3-4 pass i veckan. Då kan man förändra kroppen. Sen jag tränar ju 5 pass i veckan då, men det får man ju lite... Tar du ledigt lördag sönder då eller? Jag brukar ha ledigt torsdagar så att jag kan göra sånt här. Så jag slipper stressa med träningen här. Då har jag min Stockholm-dag ofta på torsdagar. Och då behöver jag inte fokusera på att få in träningen där. Utan jag sitter mycket i bilen istället. Och sen försöker jag vila söndagar också. Så att jag har en på helgen som är fri. Liksom, kan göra det jag vill. Hur motiverar du dig själv när du är helt omotiverad? Du måste ju också ha såna dagar. Men allting handlar ju om att man måste ha ett mål. Har man ett mål som är tydligt och som man har satt upp för sig själv och kanske tala om för sina kompisar, då är det ännu bättre för att bli ännu tydligare, för då måste man leverera ännu noggrannare på det. Jag har ju sagt mitt mål, alltså jag vill ju ta mig till CrossFit Games, och om jag ska göra det så måste jag träna så här mycket för att nå det målet. Så att det handlar ju för alla om att sätta ett mål, både precis som man gör med sin arbetskarriär som med sin träning. Och om man sätter ett mål att man ska bli starkare eller lyfta mer eller kunna springa snabbare, du som joggar, börja sätta ett mål på hur fort ska du springa en mil och så försöker du komma under en viss tid inom 6 månader. Ja, då blir någon annan motivator än bara jag behöver springa för att jag mår bra, och du gör lite roligare för du kanske kan ta tid och se hur mycket snabbare du har blivit och så kan det ge positiv feedback och självförtroende och så vidare. Så att det handlar om att ha bra mål i allt man gör. Det är det som gör att man inte tappar motivationen. Folk som inte sätter ett mål, det är de som tappar och bara, men jag ska börja träna för att det är bra liksom. Och sen sätter de inget mål, eller för att de vill, jag vill komma i form, men det är inget mål. Ett mål är inte att jag vill komma i bättre form. Det är liksom, det är ett syfte. Men det är ett syfte, men ett mål måste ju vara tydligt. Det måste ju vara liksom, vad är bättre form för dig? Ja, men jag vill gå ner 5 kilo. Okej, bra, då har vi en siffra. Då kan vi mäta, det måste vara mätbart. Så det, allt sånt där, målen måste vara tydliga, mätbara, de måste vara nåbara, de måste vara tidsbestämda. Okej, när ska du gå ner de här 5 kilo? Vadå, om 10 år? Nej, men det duger inte. Då kan du skita i första 3 åren. Så det måste ju vara tidsbestämt. Ja, men innan sommaren. Okej, bra. Men då har vi liksom... Så att det är där folk... Och så tänker inte folk. De bara, jag ska börja träna. Jag har en polare som hade målet att ha MotoGP-kropp. Okej. Okay. MotoGP-kropp? Det är motorcykel. Jag följer MotoGP. Men vad är det? Man ser ju inte ens vad de har för typ av kropp. Alltså, för mig är det så här...
ju lättare MotoGP-förare desto bättre. Alltså eftersom motorcykeln viktration är så jävla viktig. Så de större har ju problem med acceleration. Ja, så det betyder att han vill bli så jävla smal som möjligt. Ja, men slim och sen så men jag frågar, hur definierar du det? Ja, men det är en känsla jag ska få. Okej, men ja. Han får gärna definiera det för mig också. Ja. Jag följer MotoGP. Jag älskar Valentino Rossi. Han är lika gammal som jag. Han är född 77 också. Så jag har följt honom hela livet. Han är ju ascool. Kommer han tillbaka någon gång och vinner igen? Alltså jag hoppas det. Men Marquez är för bra liksom. Ja. Marquez har ju vunnit de senaste här nu. Men det hade varit så jäkla coolt om han bara vann VM en gång till och sen la av. Men lite som Federers tillbakakomst nu, även om du följer tennis. Exakt. Och jag följer Federer. Ja, det är coolt. I år kommer han inte göra för Marquez leder med för många poäng, men han ligger tvåa, så han har ju fortfarande kvar det, men det är lite så här, ja, men det måste gå bra för Yamaha också. Det är lite mer material än vad det är i tennis är materialet mindre viktigt. I all motorsport så är materialet viktigt. I Formel 1 så är det bara två stall som kan vinna VM. I MotoGP så är det tre som kan vinna. Det är Ducati, Honda och Yamaha. De andra kan inte vinna, för de får inte de bästa grejerna. Och Yamaha ligger lite efter just nu, och då är det svårt för oss. Det skulle vara att Marquez faller av stolen några gånger till kanske. Ja, precis, men det tror jag inte tillräckligt många gånger. Då måste han krascha typ tre lopp i rad. Men för att lämna den här sista bara, har du några kontorshacks som folk kan göra på kontoret? Ibland så kan jag känna att jag sitter still lite för mycket. Det är liksom nacke. Nej, men jag tycker höj- och sänkbara bord är ju så här standard eller grej. Man kan sitta på knä också. Det är bra. Om man inte vill stå så kan man sitta på knä, eller alltså ett knä som en lunge eller utfallssteg. Testa att byta ben. Det kan vara bra att ha en kudde under knät som man sätter i backen. Smart. Så det brukar jag göra ibland, för då måste du aktivera bålen och få en rakare rygg, och du avlastar ändå. Det kan vara jobbigt att stå också för liksom benen, utan du avlastar på ett annat sätt om du sätter i ett knä. Du har ju flera Det var skitbra. Så det kan testa. Sen så viktigast är alla skrivbordsjobb att man försöker sträcka på sig. Tänk att man ska bli lång, som någon drar i huvudet. Tänk att du har som en sån här docka som hänger ett snöre i fontanellen. Ja, men, och så någon drar i den. Så ska du tänka. Så dra och sen så ner bak med axlarna. Och sen så vända handflatorna uppåt. Okay. Och så sätter du ner armbågarna i bordet. Och sen så då tummarna pekar utåt och handflatorna uppåt. Sen vrider du tillbaka händerna. Där ska vara din axelposition. Sitter du så här så får du inte ont i axlarna. Men det är för att du hamnar här. Just det. Och sen så här. Att du glider ner och liksom axlarna kommer framför bröstet. Som gör att du får ont i nacken. Så det har bara med den fysiska positionen. Så här kommer du inte få problem, så här får du problem. Så det är många säckar ihop liksom. Och att de hela tiden tänker på sig. Sträck på sig, upp med bröstet, bak, med axlar, bak ner med axlarna och sitt så. Och spänn magen. Det där, du borde göra ett samarbete med något kontorsmaterialsföretag. Ja, exakt. Ring mig och sponsra. Ja. Jag är en influencer inom inom all kontorsergonomi numera. Tröttnar du att prata om träning någon gång? Jag tänker att alla frågar dig om tips. Ja, grejen är så, nej, men jag tröttnar aldrig att prata om det. Men ibland kan det ju vara så här, typ att folk, det är så stort med träning. Det är så här, jag vill bli stor. Man bara, okej, var ska vi börja? Alltså det är liksom, jag kan föreläsa i flera timmar om vad man behöver göra för att få bäst. Och så jag tröttnar aldrig att prata om det, men ofta vill man ju kanske fördjupa sig eller ta grepp om några delar. Och träning utvecklas ju hela tiden. Men träning idag, det går inte att jämföra med när jag började träna. Om jag visste det jag vet idag, hur kroppen ska röra sig, hur jag mår idag. Alltså, idag kan jag sitta och åka bil 10 timmar utan att få ont i ryggen. För 10 år sedan så fick jag ont i ryggen efter en timme i bil. Och det har ju bara med om att jag har liksom tränat upp min kropp och blir rörligare, bättre bålstyrka, så att den orkar bära upp liksom hela kroppen. Så mobilitet, det pratar man ju inte alls någonting om för 20 år sedan. Nej. Att det är viktigt att behålla rörelseomfånget i muskulaturen. Och nu med crossfit och funktionell träning och som du vet, värsta boomen, så pratar man jättemycket om mobilitet och bålstyrka och att kunna bära upp kroppen så att den är funktionell. Att du kan, alla kunde ju sitta på huk när de var barn. Alla barn kan klättra och hänga i lianer och grejer. Varför ska du inte kunna göra det så vuxen? Jo, men det är för att du har ju försakat det. Du har kastat bort den förmågan genom att du inte har behållit den.
Eller om du lär ett barn att stå på händer tidigt, då kommer det barnet stå på händer när de är stora också. Varför ska inte alla kunna gå på händer egentligen? Alla kan det, men de har förkastat den förmågan för att de inte har liksom tagit hand om den. Och så är det ju med alla förmågor. Om du lär ett språk, om du inte pratar språket, så kommer du glömma bort det. Så, och det är så kroppen förfaller, att folk glömmer bort att använda den på rätt sätt, och då får de ont, och sen så tycker de att de börjar bli gamla, fast det är egentligen, det är bullshit. Du kan ha en gammal kropp och inte ont om du tar hand om den. Periodisk fasta är jag skitnyfiken på. Jag hörde att du kör det, eller? Det är därför jag inte äter frukosten. Det är en del av det, eller? Ja, alltså, själva grejen med periodisk fasta är ju att du fastar i 16 timmar och sen äter du allt inom 8 timmar. Och det innebär ju att du har ett ätafönster som är 8 timmar, och mitt brukar ligga mellan 3 och 23. Så, och det betyder ju att jag får inte äta någonting innan 3. Och då blir det att jag vaknar på morgonen, så BCAA får man dricka, så aminosyror som kan tas upp direkt i, behöver inte gå igenom magsmältningen, utan tas upp direkt i blodet. Så aminosyror eller kaffe kan du dricka, det påverkar inte heller. Men inga kalorier egentligen. Så noll kalorier, mer eller mindre. Och därför äter jag ingen frukost, och sen så jobbar jag på tom mage och känner mig pigg och lätt, och så tränar jag på tom mage och sen käkar, och så käkar jag alltid inom 8 timmar. Och då kan jag käka, dels så blir det, i och med att jag äter så mycket, om jag skulle äta 8 gånger om dagen, så hade jag behövt äta hela tiden. Alltså dela upp all min mat, det blir så ineffektivt. Nu kan jag liksom jobba, träna, sen äta, och sen jobba och sen äta, och sen går jag lägga mig typ. För det där är ju, man blir ju trött på så mycket råd som kommer ut om att nu, det är bra att äta lite men hela tiden. Och sen men det är ju bra att äta lite men hela tiden. Och det är egentligen, alltså grunden till en bra förbränning och en bra hormonproduktion, det är ju att ha ett jämnt insulinflöde. Och ett jämnt insulinflöde, det har du om du äter lite hela tiden, eller om du inte äter alls. Det är ju de två liksom. Och problemet är, om du äter lite hela tiden, då måste du äta bra lite hela tiden. Du kan inte äta en kexchoklad och sen ett äpple och tro att du kommer att ha ett jämnt insulinflöde, utan det kommer liksom, kexchokladen kommer sabba och äpplet kommer vara bra. Men, och folk kan inte småäta bra, utan småäter de så blir det dåligt. Det blir en banan och sen tar de någonting mer, och sen så häller de sockergrej i kaffen. Men förstår man, det är svårt för dem att äta bra när de ska äta lite ofta. Därför är det lättare att låta bli allt skit, och sen så äter man under 8 timmar. Vi kör en liten snabb utfrågning här nu. Du är ju snabb annars, så det är bra. Vad älskar du att göra? Oj. Folk älskar att kolla på gladiatorerna, för det är så här skitkul. Jag älskar att träna. Men du får inte välja det. Nej, okej. Okay. Alltså, gör ingenting annat än träna. Jo, ja, men när du inte tränar, en söndag när du inte tränar, du är inte med familjen, för de umgås du också med, sådär. Jag älskar att bada med mina barn. Okej. Okay. Vad hatar du att göra? Städa. Och det är ju det som jag tänkte komma till då. När du vet, för vanligt folk så kanske det är såhär, att träna, och hatar att träna. För det är ju städa. Hur tar du tag i det och gör det? Säg inte frun. Fan också. Jag hyr in en städerska. Jag skulle egentligen vilja svara om, det finns ingenting som jag hatar så här. Alltså jag kan städa, jag kan diska också, men jag tycker inte kul att göra det regelbundet. Men hata är fel ord. Ja, hata är fel ord. Så jag hatar inte att städa, men det är en tråkig grej. Och det är ju tråkigt att ställa i eller ur diskmaskinen också. Men jag gör det ju. Det är tråkigare att ha smutsig disk överallt. Så liksom. Snyggt, det positiva kommer ja, in. Exakt. Ja. Så det är liksom, jag hatar ingenting. För det finns, då mår du bara dåligt om du ska gå runt och hata. Liksom. Du verkar som en sjukt positiv person. Det är all träning som bara, endorfinerna bara flödar. Exakt, man måste vara positiv. Vanligaste förutfattade meningen om dig? Att jag är lika galen som jag spelar med pansar. Det, och sen också att jag kanske inte är så smart tack vare att jag spelar. Ja, just det. Alltså, du har värsta utbildningen. Jag säger värsta. Jag kan inte säga. Nej, men jag är datateknisk civilingenjör, så jag har pluggat på KTH. Och det är ju, när man säger det så är det rätt många som, aha, vadå har du? Hur fuskar du dig till det? Vadå, bara för att jag har muskler och liksom spelar en idiot på TV betyder inte att jag är dum i huvudet. Så. Nej. Eller, men lite så. Ja. Sen, vad säger folk om Peter Blaha när du lämnar rummet? Jävlar vilken energi och vilket driv han hade, tror jag. Han snackar lite för mycket också. Jag tror du har fått flest ord sagda under den här korta tiden. Jag ville ju boka upp så här 2 timmar med dig för att vi skulle kunna ta det. Vi är inte klara för tiden.
Du snackade om några förebilder du hade innan. Ja. Är det samma förebilder nu eller har de förändrats? Nej, jag har kvar de förebilderna. Jag tycker, alltså, sen har jag ju fått nya förebilder, men jag tycker Arnold, han har gjort en grym karriär i övrigt också. Liksom. Han är ödmjuk och han är ödmjuk till det han har gjort och han har förändrats och han har ju varit guvernör och han vill, han ser jorden och han ser liksom människorna, han vill ju att alla ska må bra och att också smart. Och smart, precis. Så att, nej, men han är fortfarande en stor förebild. Och sen har jag alltid haft min pappa som förebild. För han var cool, han kunde mycket liksom och han var smart och liksom tänkte efter före och gjorde få misstag och så jag har lärt mig mycket av att liksom tänka på honom. Vilken träningsprofil i Sverige ser du upp till? Eller ser sidovägs till? Nej, men alltså, det blir alla mina gladiatorkompisar såklart. Vem är favoriten då? Jag tycker alla är sköna. Det är lite på olika sätt. Sådär. Men som träningsprofil ser jag mycket upp till AK. Han är grym. Jag tycker han har en jävligt snygg fysik. Han är duktig. Han är påläst och sådär. Sen tycker jag Roddy som spelar Hero. Han är jäkligt rolig och bjuder på sig själv. Och ödmjuk och liksom sjukt. Men honom ser upp till som mer hans glädje i livet liksom, och även Phoenix Aris då, som är alltid glad liksom, den gladaste människa jag känner. Han har inga problem, men han har inga ambitioner heller, så det är liksom så alla har sin grej som jag, alltså, man kan ha förebild inom en liten egenskap, förstår du vad jag menar? Alltså, så jag har massa förebilder som jag tycker så här, att jag skulle vilja ha hans, den här egenskapen, och så vill jag ha hennes glädje och så vill jag ha hennes sätt att tänka kring just det här. Eller min fru har en social kompetens som jag är liksom avundsjuk på. Jag skulle vilja ha hennes sätt att tänka kring vissa saker. Jag har inte det, utan jag ser på ett annat sätt och då blir hon en förebild att inom just det liksom. Jag skulle vilja fråga dig vad du äter en dag, men alltså det är nästan helt ointressant, för det är liksom ingen som skulle kunna ta in lika mycket intag eller liksom kunna kopiera det. Men ja, men typ, jag kan säga typ. Jag brukar, vad äter efter du? Jag nästa tränat... torsdag, nu åt du thai-mat. Ja, men nu var det ju för att jag var rest. Men okej, hade jag varit hemma nu och tränat, då hade jag hämtat mat på Hälsofreak och det hade varit en stor låda med grönsaker, kanske typ 1 kilo. Och sen så hade det varit 3 kycklingfiléer och helst potatis till, eller så har de så här quinoa eller burger till det. Och det hade jag tryckt i mig på en måltid. Pang. Sen hade jag jobbat vidare, sen hade jag kommit hem och då hade min fru lagat en stor plåt med färskpotatis som hon har delat mitten och slängt in i ugnen och typ 6 kycklingfiléer. 7 säger vi. Och så hade hon ätit upp 1,5, mina barn 1, och så hade jag ätit 4 kycklingfiléer och typ halva plåten potatis, så jag tryckte in med det. Och sen hade jag tagit en proteinshake och äpple innan jag gått och lagt mig. Wow. Ja, det är en del. That's it. Det där var en del. Du försöker greppa mängden. Ja, men jag försöker dels det. Hur många kycklingar strök åt där? Ja, 4 kycklingar dog på en dag. Jag börjar tänka på miljön också. Tänk inte på den. Jag skojar. Vi tänker för lite på miljön. Ja. Men jag tror att den börjar... Det är inte ditt fel att världen går under. Men jag tror att den går att lösa med större effekt på andra saker. Det finns säkert fabriker som släpper ut saker som de inte borde göra. Jag ska äta en kycklingfilé mindre från och med nu. Ja, bra. Från och med nu så får du ge den till barnen. En kycklingfilé, det är fan oschysst. Ditt bästa celltips? Ett tips eller flera? Du får ge flera. Nej, okej. Men jag har 3. Alltså... Säg inte lyssna, för det har alla sagt. Nej. Då blir det 2. Nej. snabb. Alltså, var snabb. Svara snabbt. Om en potentiell kund hör av sig med en fråga, släpp allt och svara direkt. Inte så men jag svarar på alla mejl mellan 4 och 5. Bullshit. Släpp allt och svara direkt. För den personen sitter där och då med den frågan i sitt huvud. Och får de svaret då, så kommer de dels uppleva att supporten är fantastisk. Och de kommer kunna gå vidare i bearbetningen av att kanske, men fan, jag köper det här. Det här känns bra. Svara snabbt.
Var alltid ärlig. Var ärligt. Mm. Och liksom var tydlig. Är du tydlig och ärlig så blir det få följdfrågor. Ju tydligare du levererar din produkt, desto mindre frågor behöver kunden ställa. Sen ska du alltid kanske öppna för vissa frågor för att få en dialog, men det får inte vara för mycket som är oförklarat. Mm. En tydlig offert är lättare att ta beslut på. Mm. Den är sjukt bra. Men jag säger bara, ni som lyssnar på det här, bara, oj, ärlig. Ni ska sluta lyssna på Loungepodden, tycker jag. Vadå? Du kan inte sitta och ljuga till kunder och sen så hör du det av Peter Blaha och så bara, okej, ärlighet. Jag gillar dock, jag fattar vad du menar. Ja, men många grejen är så här. Ja, många förfinar vissa delar. Ja, förfinar. De säljer inte riktigt det som kunden får köpa för att de vill. De kanske inte själva tycker det är tillräckligt bra eller tror Byt på det. Företag då. Ja, men lite så faktiskt. Mm. Men sen att vara skicka mest offerter. Det är ju numbers game liksom. När jag sålde, vart bästa säljare 2 år i rad på IP Only, då skickade jag mest offerter också. Mm. Det var ju största. Sen var jag duktig på att få avslut och hej och hå, men om jag skickar dubbelt så många offerter som dig och så är jag bara, så är jag 20% sämre än dig att få avslut. Jag kommer ändå spöra det, eller hur? Så jäkla bra. Ja. Helt så att det är liksom numbers game. Och det är nummer ett egentligen inom sälj. Mm. Ju fler kundkontakter du tar, desto mer kommer du sälja. Det är simple as that. Det är riktigt bra. Jag skulle vilja prata längre med dig om försäljning och entreprenörskapet också. Mm. Men jag vet att du behöver springa snart. Mm. Men du var blev årets säljare på IP Only. Mm. Flera år i rad. Ja. Och jag älskar när jag hör 2 år i rad eller 3 år i rad eller 5 år i rad. Mm. Du sa bara 2 år i rad, men du var tvungen att sticka därifrån och bygga hus och allt. Nej, men sen blev jag säljchef då efter det andra året. Det där är så sjukt. Så jag hade ambitioner att avancera och jag visade ju först 2 år i rad att jag var bra nog och det var ingen engångsföreteelse. Och jag var inte nöjd med att bara vinna en gång, utan jag ville vinna igen. Det där är så fett att höra. Och vad är de 3 grejerna som du gjorde? Är det tempo? Ja, det, men det är liksom rakhet, ärlighet och det är att du sätter kunderna i fokus. Mm. Det tror jag faktiskt är en av de bästa grejerna jag har hört. För många glömmer bort i liksom hela försäljningsprocessen att det är mycket administrativt, det är mycket att göra presentation och det kreativa, men man glömmer bort att kunden faktiskt är det enda viktiga. Liksom. Ja. Ja, och sen jobbade väl jag hårdare än de andra också. Alltså, visst, jag är effektiv när jag jobbar, men jag satt ofta och offererade på kvällarna hemma liksom. Bara skickade iväg 5-6 offerter som jag kanske hade pratat med om på dagen. Jag har inte hunnit göra offerterna. Istället för att göra dem dagen efter på morgonen. Ja, då fick jag iväg dem på kvällen. Då kunde jag när jag kom till kontoret sätta mig och ringa nya potentiella kunder istället. Jaga. Mm. Och jaga. Få ner nya namn som jag skulle offerera sen. Då har ju de som jag offererade på kvällen, de har ju fått sina offerter. Så kanske de kommer med sina frågor när jag sitter framför datorn och ringer. Kommer fråga på mail, jag avbryter, svarar, pang. Mm. Mm. Han får svar, bollen rullar. Mm. Och sen så jobbar jag vidare. Nu har du ju en business tillsammans med en partner. Andreas. Andreas, jag och Benny, vi är 3 som äger Highway. Men det är jag och Andreas som är aktiva. Benny är mer passiv ägare. Och är ni polare sen tidigare eller hittar ni varandra för samarbete på det här? Nej, men vi blev polare för att han ägde en annan crossfit-anläggning innan som jag började träna på. Mm. Och sen så la de ner den, eller de gled isär, så han, den andra killen som han ägde tillsammans med, köpte ut honom. Och då sa vi att vi skulle starta den. Och hur länge har ni gjort det här tillsammans nu? 3 år. Och nu. Ni har ju då bevisligen ett väldigt bra samarbete. Ja, verkligen. Och bra balans. Vad har du för råd där? Alltså hur man får till det med en samarbetspartner? För det är där man ofta ser att saker och ting kan falla om det inte är försäljningen som faller. Ja, dels att man måste vara ärlig mot varandra och vara ärlig med liksom vad man har för kvaliteter och vilka styrkor den andra har. Så att Andreas är väldigt duktig på träningskonceptet och hur det ska drivas. Och han är duktig på att ta hand om coacherna och se alla medlemmar och liksom, så han är ju ansvarig på plats och driver själva träningen, medan jag är duktig på att sälja och marknadsföra och få boxen att synas och få folk att komma dit och prova på och skapa den här nyfikenheten liksom. Så vi har tidigt har vi insett vilka styrkor vi har och utnyttjat dem.
istället för att säga, ah, men jag vill också vara vd eller jag vill också vara marknadschef. Alltså, det spelar ingen roll. Liksom. Det var det jag inte frågade. Bestämde ni det här tidigt? Det fanns aldrig någon prestige i vem som skulle vara vad. Utan det var så, okay, men jag är bra på det här. Jag gör det här. Jag är bra på det här. Ja, men jag gör det här. Liksom. Mm. Och det här är ingen av oss bra på. Ja, men då tar vi hjälp. Mm. Vi gillar inte att städa, så vi tar in en städfirma. Nej, men du förstår mig. Men vi förstår att det är viktigt med renhet. Så att det, det är liksom, man måste utnyttja sina styrkor och vara ärliga mot varandra. Vad man vill göra och inte tycker kul att göra. Så att man trivs och har roligt. Liksom. Och, det ska man ju reda ut i ett tidigt stadie. Liksom, så här. Vad är mina styrkor? Vad är dina styrkor? Vad är våra svagheter? Hur ska vi samarbeta på bästa sätt? Här är det ju bra att jag och Andreas är ganska olika varandra. Mm. Vi har båda en säljbakgrund, så vi båda vet hur viktiga säljet är. Men vi har ganska olika personligheter annars. Och det gör att vi kompletterar varandra väldigt bra. Så man ska hitta en partner som kompletterar ens svagheter och styrkor på ett bra sätt. Mm. För två Peter Blahas kan bli... Ja, men det blir bråk liksom. Ja. De står slåss i ett hörn tills en vinner och sen så är det en som kör. Ja. Ja. Vilken vinner då? Vilken Peter Blaha. Ah, jävlar. Win-win. Ska vi köra pest eller kolera? Ja, vi kör. Vad tror du? Mm. Pest eller kolera? Det är alltså dåligt eller dåligt? Ja, exakt. Du sa att du var smart och du är smart. Ja, men det fick du lära dig det här på utbildningen? Nej, men det blir så här meningslöst. Ja, nej, det är inte, men du får ju välja. Ja. En stor portion surströmming. Ja. Jag vet att du inte gillar fisk. Nej, jag hatar fisk. Ja. Eller en veckas chips varje dag. Ett helt paket. Den största. Ett halv kilo. Jag älskar chips, så chips. Men träningen? Ja, men skitsamma. Jag får träna och bränna bort det sen. Bara slippa fisken. Det här var ju lätt för dig. Jobba som gatuartist, sån här, du vet, sitta still i 12 timmar i sträck. Du vet, sån här som bara sitter still och får pengar. Liksom, på ett ben, så. Exakt. Som en staty. Bara helt sitta still och aldrig mer få göra business. Inga entreprenörskap, inget sånt. Eller aldrig mer träna. Lätt gatusnubben alltså. Ja, så jag får gå och träna efter jag stått still där i 9 timmar. Ja, men du får aldrig du tränar också när du är gatuartist resten av livet. Ja, det tar det. Inget illa mot gatuartister, men jag tänker att du vill ju röra på dig väldigt mycket. Jag måste träna. Jag tar den. Okay. Och sen den här då. Vad fan är elak? Jag tror inte att du tänkte igenom det där riktigt. Du kommer aldrig behöva göra det. Nej, exakt. Men den här kanske du kommer behöva göra, för den här kan vara ganska realistisk. Mm. Inte träna på 2 veckor. Ja. Eller äta 2 burkar Nutella. Jag älskar Nutella. Ge mig 2 burkar nu. Har du ingen disciplin i kroppen? Nej. Då kan du få en Nutella här. Tack. Du får en. Men den andra får du köpa själv. Jäklar. Nice. Det kan vara bland det godaste som finns. Exakt. Alltså, en vit macka med Nutella på oss. Så min dotter Zoe, hon älskar Nutella, så hon och jag ska dela på den här. Då får du dela på den här. Eller på lördag, lördagar, då får vi äta Nutella. Då är det fri. Det är viktigt att man begränsar. Så med en burk Nutella kan man äta en dag utan att det skulle sabba så mycket. Men om du äter det varje dag, det är då det börjar bli dåligt. Och så en burk Nutella per dag? En dag. Aha, en dag. Alltså, det är bättre att äta en burk Nutella idag, en hel burk idag, och sen inte äta något på en månad, än att äta den här utspritt varje dag på en månad. Är det så? Okej. Okay. Det handlar om att kroppen kan inte... Om jag trycker i mig allt det här fettet, kroppen kommer inte kunna ta upp allt. Det kommer gå igenom, förstår du? Det kommer inte klara av att ta upp allting. Allt det här fettet kommer inte läggas. Men om jag äter Nutella varje dag, så kommer jag förstöra varje dags dagsintag. Så att varje dags dagsintag kommer bli försämrat, vilket gör att jag kommer över tid få en sämre form. Det är därför cheat day är så bra alltså. Exactly. Kolla, jag är också ganska smart. Ja, men det är bra. Vill du lämna med ett sista råd? Ja. Vadå? Jag tänker att vi kanske ska dela upp det. Jag tänkte en grej. Bästa rådet för människor som vill komma igång men inte kommer igång. Sån här är, du vet, 1 januari satte jag igång. Jag misstänker att ditt första tips är vänta till 1 januari, börja nu. Det ser jag i dina ögon. Men vad, alltså ett realistiskt sätt att komma igång och komma förbi de här, jag har provat 10 gånger, jag kommer inte igång. Ja, alltså sätt ett mål med träningen tillsammans med en kompis. Att ni ska nå något mål. Det kan vara så här, okej, vi ska börja träna nu och sen ska vi köra vårt loppet tillsammans. Typ. Och att man med det här målet i horisonten, så får man ett
ett annat driv och motivation att kämpa när det blir tufft. Så ett mål med träningen. Målet kan vara att du vill bli starkare, att du vill gå upp i vikt, gå ner i vikt eller klara ett visst lopp, kanske att du anmäler dig till en hinderbana. Så sätt ett mål med träningen, dela målet med en kompis och då kan du, när du tycker det är tufft så kommer din kompis, vad fan, kom igen nu, vi har sagt att vi ska köra Vätternrundan. Nu måste vi träna. Vi har sagt att vi ska träna 3 dagar i veckan. Och det är absolut viktigast. Sista, jag vet att du behöver sticka nu. Ja, det är lugnt. Det finns, jag hörde dig någonstans säga att i början när du körde, du vågade liksom inte ta dig till ett gym för du såg inte ut så som du gjorde nu. Nej, och det är ett problem som jättemånga har. Så om det är någon som är gravt överviktig eller uppfattar sig själv som gravt överviktig, hur kommer man över den biten? Alltså det är, man kan ju börja träna själv om man är helt liksom, man har suget att träna men man vågar inte ta sig till ett gym för man är rädd att folk ska titta på en. Då är det ju att börja gå morgonpromenader eller börja försöka, är man gravt överviktig så klarar kroppen förmodligen inte av att springa. Utan det blir promenader, längre, snabbare promenader, till slut kanske jogg. När man känner att man börjar få en viktnedgång på grund av den ökade energiförbrukningen, ja, då kanske man kan börja få lite positiv känsla och våga ta sig till gym. För ingen kommer bry sig, bara för att vi har folk som är 200 kilo på CrossFit Highway och de är lika välkomna som alla andra. Så det är bara en själv som känner så. Men jag förstår att man känner så, för jag har känt så själv. Men när man börjar känna resultat och självförtroendet kommer, ja, då ska man våga ta det där steget och börja köra styrketräning och köra med andra. Och kanske, ja, har man en kompis som tränar som inte är, man kanske kan hänga med den och få lite stöd liksom, att komma in så, den vägen. Ja, så det är mitt tips. Jag tror det kan vara ganska vanligt. Så häng på en polare så att du inte känner dig ensam. Det är ett bra tips. Och börja springa lite själv eller träna lite hemma. Det finns rätt mycket man kan göra hemma som, för att få igång känslan av att det är skönt att träna, att man mår lite bättre och då vågar man, får man lite självförtroende och vågar gå till gymmet eller boxen eller vad det nu är. Och vill man ha lite fler tips så kan man ju följa dig på Instagram och du kan lägga upp lite sådana tips. Yes, det gör jag. Peter Blaha heter jag på Instagram, så det är bara att söka där. Det går att söka på Pansar så hittar man mig också. Och sen Facebook och hemsida har du inte, va? Jo, Biceps Event är min eventsida om man vill hyra in mig som föreläsare eller till något annat event. Sen så har jag ju då Barnens Hinderbana och CrossFit Highway och Pro Fitness Camps. Du, skitstort tack för att du kom förbi här. Ja, och dela med dig av allt det här. Vi får köra en repeat så får vi snacka entreprenörskap och lite mer sånt nästa gång. Det gör vi. Grymt. Trevlig hemresa. Tack ska du ha. Tack och hej. Hej.